Ja. Jag vill bara visa ett en brädspelsimplementation som har kommit till Oculusen, som är en dungeon crawl som heter Demeo. Och här sätter jag ner i nördkällan. Och här har jag spelbrädet. Ja, som ni ser, rätt schysst litet miniatyrlandskap. Och jag har kampanjen här som jag kan läsa om. Spelet är helt enkelt att man ska ta sig igenom två våningar, och sen på tredje våningen så finns det en big boss som man ska döda. Komplexiteten är väl någonstans liksom lite så här Warhammer Quest nivå. Men tillräckligt kul för man ska kunna köra tillsammans. Sen är det, det går att köra solo, men givetvis roligast att köra upp till fyra spelare mot varandra via nätet. Man börjar med att välja sin karaktär, och det är de här fyra klassiska krigare och sådär. Jag tänker väl att jag kan välja Magnus. Och då är vi, detta är lobbyn, så att här är det ju man sitter och väntar in att alla andra spelare ska börja. Nu ser jag att jag kan röra bordet så här, eller jag kan ta tag i det och flytta det bara så här. Och jag kan ta tag och dra isär för att zooma, och det kan vara mysigt, för jag vill kanske se då det här gänget up close. De är ju lite lagom animerade, så att det ska kännas som det känns som ett brädspel ändå, men lite rörelse. Jag tycker det är helt schysst grafik. Vad ska man säga mer? Det här är ju då ens händer, kontroller. Det är ju rätt coolt. Dels så ser man att vems tur det är, vilken gubbe som ska agera, men det ser man också med den här långa gula suppressen. Och sen har man sin action point så här. Sen är det ju coolt för du har en korthand. Vänder man på handen så här så dyker korten upp. Och så har man sina kort och ja, engångseffekter, och det finns standardattack, och så finns det crit, och sen om det är area attack och lite sådana saker. Ska jag lyfta i någonting, ja då antingen kan jag peka på det så jag plockar upp det, eller så tycker jag det är lite coolare att plocka upp det med fingrarna så här. Ja, min lilla gubbe här, de har till och med satt en liten sån här märkning under, så det ska kännas verkligen som en miniatyr. Ja, så kan jag gå fram då, sätter jag om där snubben. Och eftersom det är lobbyen så är det inget att göra, utan här är det bara att stoppa ner den här och gå till nästa våning. The elven crisis welcomes you with a dry whiff of death and decay. Do you have the strength to seek out and destroy the keeper below? Only then will the trapped elven spirit be set free. Yes. Som sagt, de här våningarna slumpas. Det finns några points of interest här, så där kan finnas en kista eller healing fountain eller någonting. Spelet sköter ju line of sight och allting. Så det är ju nice att flytta monster och så. Så här är vi till att börja med, och vad ska jag välja? Ska man springa ner för trappan här, eller ska man ta sig dit? Det är ju en line of sight, eller heter den, point of interest där, så vi kanske tar den direkt. Jag tar min lilla trollkarl och flyttar fram honom. Så pengarna, det är bra. Pengar använder man för att köpa nya kort. Och sen så öppnar vi dörren här som andra hand. Nu ska vi se om det dyker upp något. Jaha. Ser att jag kan se fram till hit, för det där ljuset slutar. Point of interesten var en healing fountain. Man använde en gång för hela gänget. Frågan är om jag ska... Det är alltid dumt att splitta party, men det kan ju vara kul att kolla vad som händer här nere. Det var väldigt... Här var det lugnt. Inte så mycket som hände. Så jag får väl... Jag kan väl kosta på mig att flytta mig hit då. Så. Och sen är det kyven. Och kyven får väl gå dit då. Kiven kan gå lite längre som ni ser, och då får jag det rummet och det rummet och det rummet. Jag tror vi går dit eftersom trollkarlen är på väg dit utan då. Så gör vi så. Monster. Och där var det ju monster. Trevligt, trevligt. Och de hade någon sån surprise attack också. Och här ser vi de glada monsterna. Som jag
han nu. It is time! Kan man ju tänka sig att man kan plocka upp ett monster. Goblin Chieftain här. Och kan man säga att han gör 3 skada, 4 movement. Och sen har han då Weaken som är någon form av curse då. 10, det är rätt så mycket. Man brukar göra 3 i melee attack och sen har man sina specialkort. Dessutom gör Weaken så gör jag mindre attack. Små spindlar är fjant. De är liksom jättelätt att döda. Råttorna är också lätta. Enda dumma råttorna är att de har gigantisk movement. Spindlarna har mindre, men de är lite större attack. Och sen här har vi en Elven Mystic. De gör ingen attack överhuvudtaget. Däremot så kan de teleportera till sig någon otrevlig sak. Och sen här finns det ett Ratnest och den spånar råttor med jämna mellanrum. Så, vi får se vad den farbror Tolkan har för skojigt på handen. Han har Fireball. De här spenderar man så är det kört. Och sen den här är en sån som cirklar med. Det betyder att den stannar kvar i handen mellan dragen. Man bara kan använda den bara en gång. Det är därför det står One Turn Cooldown. Och här tar han 7. Och annars är det fjösa han. Där vill man ju bli av med snabbt. Om jag tar upp den här fireballen så. Det var inte så bra. Jag når inte så långt med den. Då måste jag nästan flytta mig för att få lite en bättre position. Jag går ner och tar pengarna här. Så. Nu kan vi få skåken här. Det är jobbigt. Inte alls bra. Jag ska slösa fireballen på den. Tack. Så. Och då ska man slå. 12-sidig tärning, 2 krittar och 1 botch. Och den slår jag ungefär 9 gånger av 10. Så vi får se vad som händer. Det är... Spällen, det är bara att den träffar inte där han hade tänkt utan den kom på bredvid. Så det var ju bra på det sättet. Men jag missade ju den här som var hela poängen. Nåväl, vi får nog försöka göra oss av med den här jobbiga typen också. Vad har vår kära Ranger på hand? Den är ju nice som man krittar. Sen har han sina standardpilar. Eller hon är nog va? Det är ju tjej. Om man är sexist, jag skulle tro att det är en kille. De här blir man inte av med. Vi tar det. Något kul ska vi göra. Vi ser vad som händer. Dipped in poison. Men jag kittade inte. Men han gjorde ju 5 skada plus att han är poison. Vilket gör att han förlorar ett liv varje runda. Såvida inte han... ska vi se. Jag skjuter en vanlig pil. De här återanvändningsbara pilarna. Kittar jag så drar han. My aim is magic. Die, you fiend! Och då ser man också att den här börjar klättra upp för att döda monster. Sen har vi den här, jeppen. Känns ju lite onödigt att slösa för mycket här, så jag tänker att jag gör helt enkelt vanliga attacker här. Jag säger att jag gör en attack, jag vill inte agera med den punkten, men jag kan välja liksom position. Vilket gör att man kan ju spara lite förflyttning och såna här saker. Nu spelar det inte så stor roll, för jag kommer ändå flytta igen, men jag gör så. Ska vi se. Träff, fantastiskt. Ja, fast jag är weak, så det är bara 1 i skada. Bajs. Jag använder min återvändbara kraft sneak. Now you see. Så jag är stealth, så ingen bryr sig. What should I do? Nu lyser den här. Det betyder att den håller på att ladda så att den kommer under sin tur att spåna råttor. Det vill vi inte. Nej, det håller inte. Jag måste ta en freeze här på de här gänget. Kan ju vara jättebra. Kan också bli en botch. Go
missade. Yep. Och nu har den ett helt, hela ett liv kvar. Då tror jag till och med trollkarlen klarar av att göra en liv på den här stackaren. Och plocka pengar. Och hitta igen. I will destroy you. Det är uppenbarligen inte så. Så nu har hon den här lilla fjantspindeln. Det tar faktiskt då sätta den så. Se vad som händer. I'll slash you. Ja, jag springer upp här. Och sen håller man på så. Springer runt med de monster. Helt kul. Kul att spela själv. Men som sagt, det hade varit skitkul att sitta och spela fyra och se hur det är. Gött.